banken de är på och syllat in. För att tro att banken håller på att ta vårt hus. Tja, Kimi. Du hade sönder min jacka sist. Antingen får du köpa en ny eller så får du ta av din jacka. Vadå ta av jackan? Det är min jacka. Ta av din jacka! Det handlar inte om hur stor du är. Det handlar om hur galen du är. Se till att vara en jobbig jävel alltså. Dra en armbåge. Ligger om en skalle, fattar du? Du vet mammas kompis Maria. Ja. Hej, jag ska dit. Och göra vad? Jobba. Jag vill med. Du vet att jag har jobbat och sådär. Jag har gjort allt det där. Kommer du att betala maten då, äter du? Alltså, kolla. Min farsa kommer åka in på kåken. Min mamma kommer förlora bidraget. Och vad ska hända med Sara och Kevin om jag drar? Kommer banken ta vårt hus? Nej, det kommer de inte. Fast du är inte deras pappa. Nej, men det är min familj. Det är familjen, eller hur? Vi måste försöka hålla ihop och vi måste försöka fixa pengar, Kimi. Varför gillar du med Kim? Jag gillar inte med Kim. Varför ger du inte honom pengarna han ska ha? Vem fan är det som googlar alltså? Fattar du inte att de pissar på dig eller? Vad inte nu, sorry. Jag är inte din fucking farsa, eller hur? Fixa det du ska istället, annars bränner jag ner i det jävla huset.